Det var en helt vanlig morgon. Allt var tyst i varuhuset. Tills leksaksavdelningens expedit kom hojtande så högt att alla kom för att se vad som stod på. Expediten pekade på leksakerna i hyllan. De såg verkligen konstiga ut. Under natten hade alla leksaker fått skägg. Riktiga tomteskägg. Vita och fluffiga. Nallarna hade skägg och babydockorna. Ja, till och med bollarna hade fått skägg. Inte kunde man sälja sådana leksaker till kunderna. Ingen ville ha en skäggig boll. Leksakerna var också bedrövade. Skägg klär inte mig, sa en. Jag är en gummianka och ingen tomtegubbe, ropade en annan. Personalen försökte ta bort skäggen, men de satt fast. Hur var det möjligt? Vad var det som hade hänt? Lokaltidningens redaktör kom och tog bilder av leksakerna. Och nästa dag kunde man läsa med stora bokstäver. Skäggiga leksaker, en katastrof på leksaksavdelningen. Nyfikna människor kom för att titta på leksakerna. De blev till och med intervjuade. De skäggiga leksakerna blev kändisar. Och en av dem deltog till och med i Idols. Men det gick inte så bra. Han föll ur när han sjöng i fel tonart. Men nu var det bara 3 dagar till jul. Och de skäggiga leksakerna började känna sig bedrövade. Trots att de hade blivit berömda. Människorna tyckte också att det var tråkigt. Tänk om det bara fanns skäggiga leksaker den här julen. Skäggen krympte lite mot kvällen. Men följande morgon hade det vuxit igen. Ett verkligt mysterium. Om bara någon kunde göra något, var det ganska många som tänkte. Men på leksaksavdelningen fanns också de som inte fick skägg. Det var pojken Petter, Malladockan och Tobbe, turbobilen. De undrade hur det kom sig att alla andra fick skägg varje natt. Kunde det bero på att de var någon annanstans på nätterna? Det måste det vara. Leksakerna hade ju större skägg varje morgon. Petter, Malla och Tobbe beslöt sig för att ta reda på vad som hände på leksaksavdelningen på natten. De skulle spionera på avdelningen hela natten. De 3 hjältarna skulle nog lyckas reda ut skäggmysteriet. Svarta kostymer, check. Luvor, check. Kamera, check. Bandspelare, check. Matsäck, check. Petter räknade upp all utrustning. Det blev natt. De hemliga agenterna hade intagit sina positioner. Leksaksavdelningen tystnade och alla leksakerna somnade. Vissa sov på hyllor, andra i korgar. Allt var stilla och timmarna gick utan att något hände. Bara det stora värmeelementet surrade sakta. Surr. De 3 agenterna var spända. Surr. Surr. Snart måste ju något hända. Då hörde det något. Det stilla surrandet från värmeelementet överröstades av ett djupt snarkande. En jättestor nalle med ett lustigt ansikte väste och väsnade så de andra på hyllan inte kunde sova. Tyst med dig, din aktersnurra, sa de trött och irriterat. Men när oljudet inte tog slut började det knuffa ner nallen från hyllan. Den jättestora nallen rullade ner på golvet och fram till värmeelementet. Nallen täckte elementet helt och hållet. Därför blev det kallt på leksaksavdelningen. Så kallt att alla leksakerna fick frostskägg varje natt. Mysteriet var löst. Skäggen var bara frost och is som bildades av utandningsluften när det blev kallt för att den stora nallen täckte elementet. Varje morgon hade personalen lyft upp nallen på sin plats på hyllan igen och avdelningen blev sakta varmare. Men varje natt upprepades mönstret. Petter, Malladockan och Tobbe turbobilen hade tagit bilder av hela förloppet och visade bevismaterialet för varuhuschefen. Chefen blev glad. Tack vare dem fick den snarkande nallen en egen korg att sova i
så han inte blev nerknuffad av de andra leksakerna. Där kunde han snarka i lugn och ro och ingen behövde frysa. Skäggen försvann och julen var räddad. Alla önskningar uppfylls.